Hej, välkommen till Läsarna. Idag ska vi läsa ur Barnens Bibel och då ska vi läsa berättelsen om den barmhärtige samarien. Den är väldigt spännande tycker jag. Det var en gång en man som gav sig ut på en lång resa. Han reste från Jerusalem till en stad som hette Jeriko. Vägen var besvärlig och ödslig och runt omkring fanns det bara berg och en och annan buske. Några hus syntes inte till. Det var en obebodd trakt. Men bakom några buskar låg rövare på lur. När mannen gick förbi på vägen överföljde honom. Det stal hans pengar och alla hans kläder. Men inte nog med det. Det gav sig på honom också och slog honom så hårt det kunde. Till slut föll mannen omkull på vägen. Han blödde ur flera stora sår. Han var svårt skadad och när rövarna såg att han inte kunde göra det något längre så sprang de därifrån. Där låg mannen nu, nästan ihjälslagen. Han kunde inte röra sig. Om ingen kommer och hjälper mig snart kommer jag säkert dö här, tänkte han. Efter en stund hörde han någon komma på vägen. Det var en man i vita kläder. En präst som hade varit i templet för att be. Mannen lyfte sitt huvud och försökte ropa, hjälp! Kom och hjälp mig! Men prästen låtsades som han inte hörde något. Han tyckte att han tjänat Gud så det räckte för den här dagen. Han lät mannen bara ligga där och skyndade sig att gå förbi. Och så låg mannen ensam kvar med sin jämmer och med värk i hela kroppen. Men nu kom det någon mer. Den här gången var det en levit, en medhjälpare till prästerna. Han hade också varit i templet och han hade också en gudstjänst, var en gudstjänare. Han skulle väl ändå bry sig om den stackars mannen. Hjälp mig, snälla hjälp mig, ropade den slagne mannen. Men leviten var en dålig gudstjänare och han tänkte bara att han skulle smutsa ner sina bästa kläder om han tog hand om mannen som var helt blodig och sårig. Så han gick förbi han med. Nu var mannen ensam igen och hans huvud värkte så han trodde det skulle sprängas. Han hade blåmärken och sår överallt och det gjorde mer och mer ont. Jag kanske måste dö här, tänkte han. För tredje gången kom det någon på vägen. Det var en främling som red på en åsna. Han kanske ville hjälpa till. Men nej, det var en samarier, en man från ett annat land. Han var ju utländsk och fiende till den slagne mannens folk. Han skulle säkert bara skratta och säga, ha ha ha, det var rätt åt dig. Så när åsnan med främlingen gick förbi låg mannen alldeles tyst och stilla och blundade. Han hoppades att samarien inte skulle se honom. Men mannen hörde hur åsnan saktade farten. Och så var det en röst som sade, stackars man, vad har du gjort med dig? Du kan ju inte ens gå, vänta så ska jag hjälpa dig. Och så föll samarien på knä bredvid mannen, tvättade bort blodet från såren och lade ett bandage om hans huvud. Sedan lyfte han försiktigt upp mannen och lade honom på sin åsna. Själv gick han bredvid åsnan och höll i mannen så att han inte skulle falla av. Det fortsatte sakta framåt längs vägen tills det kom till ett värdshus. Det är ett stort hus som har gästrum för människor som är på resa, som ett hotell. Samarien bar in den skadade mannen, lade honom i en säng och skötte om honom. Nästa morgon var han tvungen att resa. Men då gick han till mannen som ägde värdshuset och sa det. Ta de här pengarna som betalning för den slagna mannens rum och för hans mat och ta väl hand om honom. Se till att han stannar här tills han mår bra igen. Om du behöver mer pengar så ska jag ge dig det när jag kommer tillbaka. Den här historien berättade Jesus en gång i tiden. När han hade slutat frågade han dem som hörde på. Vem av de tre männen som gick förbi på vägen gjorde vad Gud ville att han skulle göra? Prästen, leviten eller samarien? Det var ju inte så svårt att svara, tyckte folket. Gå och gör samma sak ni också, sa Jesus till dem. Hjälp dem som är i nöd. Det var allt för idag.